Nu är matchen igång. Hammarby. Och den är bra. Och den är bra. Och det är mål för Åtvidaberg. Nej. Är det verkligen det? Det är inte mål. Men Åtvidaberg spelar inte märk och Hammarby. Hammarby sätter igång och spelar bollen framåt. Och nu är det livsfarligt åt andra hållet. Malke. Castroteo. Ayranci. Ayranci, ribban. Vad är det som händer på Söderstadion? Vad är det som händer? Mot den norra sidan ser det ut att vara riktigt fin. Assisterande domarna har sett någonting, men spelet fortsätter. Oj, vad snabbare Maxima! Men inte snabbare än Moberg. Forsberg. Maxima. Maxima! Och hittar 1-0 för Hammarby! Maxima! Vilken uppvisning! Han är bäste målskytt för Hammarby och han befäster den interna skytteligaledningen när han gör sitt fjärde mål för säsongen. 1-0 för Hammarby. Och psykologiskt viktigt då det kommer i den 45:e minuten. Titta på den snabba dragningen, den tvåfotaren förbi Moberg som stoppar honom först. Och sen lägger han in den i det bortre hörnet också. Så fint gör Mike Seman. Ayranci omkull, nej. Simon Helg, underbart inlägg, 2-0! Maxima igen! 60:e minuten, Simon Helg till Maxima och 2-0. Helt otagbart för Henrik Gustafsson och Hammarby leder. Med 2-0 nu. Vi spelar vidare, ja. 96 minuter nu. Ja, vad vill... Har domaren hittat all den här tiden? Jag förstår inte. Ska vi få ett till mål då? Hammarby då? Maxima. Där blåser domaren av. Domaren blåser av och Hammarby tar 3 poäng här i Superettan. I den 8:e omgången. Och Hammarby klättrar givetvis då i tabellen. Och vi säger stort grattis till Hammarby. Åtvidaberg får ta nya tag.